GIF Sundsvalls anfallslöfte Emil Forsberg skadade sig i foten i matchen mot Djurgården. Nu har han fått skadan undersökt. Ja, det var ett bra besked. Ingen skelettskada någonstans, så det var jätteskönt. Ingen skelettskada, vad är det som är ont då? Ja, det är väl ledbandet kanske då, som har fått sin törn. Och det gäller att jobba hårt med rörelsen och få igång foten igen. Hur förbättrar du liksom läkeprocessen nu då? Mycket kallt, varmt, och jag har fått övningar av strumpan då, som jag ska göra dagligen. Så det är bara hoppas på att det blir bra snabbt. Och hur snabbt är du tillbaka på planen igen då? Svårt att säga. Jag hoppas vara tillbaka så snart som möjligt. Jag vill ju inte missa någon match här liksom, så det är så snart som möjligt i alla fall. I Emils och avstängde Johan Eklunds frånvaro behöver nu andra spelare kliva fram och göra målen mot Syrianska på torsdag. Ja, det är en för alla för en liksom. Det gäller att vi kliver fram dit tillsammans och gör det tillsammans. För det är vi elva på plan och alla runt omkring som ska göra det. Och jag tror stenhårt på oss. Och jag tror alla kan göra ett bra jobb. Mittback kan ju mål, mittfältet kan ju mål, anfallet kan ju mål. Det spelar ingen roll, men jag tror vi vinner i alla fall. Hur kommer du att bidra från läktarplats då? Ja, jag sitter där i alla fall och ser glad ut och hejar på grabbarna.